Kitsuné. Och sen så ska vi skåla lite också. Gör allt som glädjer damen här just nu. Åh, oh, gud vad bra. Glada tider vi nu har tillsammans. Skåla, skåla, skåla. Ja. Oh, yes, do it. Nice. Är det brandlarmet? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Maria. Happy birthday to you. Tack, bravo. Åh, vad fina ni är. Jag vet inte om jag filmar.